palatsen? Ja, är det festvåningen? Ja, det beror på vad det gäller. Jag heter Bengt K. Jansson, ringer från Svenska Kanotförbundet. Ja. Vi söker en festvåning för våran årsfest här i sommar längre fram. Ja. Jag skulle vilja fråga dig en sak som kan verka ovidkommande men som är viktig för oss. Hur har ni det med vakter? Det brukar vi inte ha, för vi brukar låsa lokalerna. Jaha. Det låter ju för sig betryggande. Vi hade ett problem. Förra årsfesten blev mer eller mindre förstörd, kan jag säga, av ett ungdomsgäng som kom från Täby gymnasium och bluffades in på festen genom att påstå att de var från Lilla Sportspegeln. Jaha, ja. Så att vi fick problem. De så att säga kraschade hela tillställningen och ställde sig med saxmål. Ja, sånt har vi aldrig råkat ut för. Nej, det låter betryggande. De gjorde upp eld på parkettgolvet. Oj. Och stal en hel del vimplar, bucklan från Olerlin Olympiad 1936 för kommunen hos oss. Och de hade haft grupp 6 med en juniormästarinna i kanot K2 1500 meter. Aha. Så det var mycket sorg i ämnen. Ja. Det vill vi ju inte vara med om igen. Nej, men det är ingen. Våra sponsorer var inte så nöjda. Nej. Det förstår jag. Så att, vill du höra lite grann, för att de har fått någon slags, de har hakat upp sig på oss på Kanotförbundet, det här gänget från Täby på något sätt. Ja. Så att vi vill ju ha en bra säkerhetsarrangemang på det. Ja, just det. Men då ber jag få återkomma så ska jag. Ja, okej. Tack så mycket då. Tack, hej. Ja, hej, är det KF:s provkök? Mm, ja. Hejsan, Hasse-Pie. Jo, det är så att vår dotter kommer hem med sin pojkvän på middag. Mm. Nu är helgen här och jag ska säga som det är, han är neger, va? Mm. Vad äter en sån egentligen? Ja, det vet jag inte. Fisk, tror du det går bra? Ja, det tror jag. Det tror du? Ja. Vi tänkte att inkokt gös med pressad potatis. Ja, det tror, jag går bra. Äter de efterrätter, tror du? Ja, det tror jag. Det tror något med frukt. Kanske något bakat. Frukt, ja. Ja. Ja, ja. Det tror jag vi prövar. Ja, gör så. Tack så jättemycket för din hjälp. Hej! Marie-Louise, förlåt. Ja, är det på vårdcentralen? Ja. Ja, vad bra. Du, vet du, jag var inne och lämnade förut ett sånt där klamydiaprov. Och då fick jag, det blev positivt då. Så då var jag tvungen att tala om sådär vilka sexuella kontakter jag har haft och senaste tiden, sa doktorn. Så då skickade jag en lista. Jag faxade en lista till honom så här. Mm. Och nu har det över helgen så har jag gått och tänkt jättemycket. Och jag mår rätt dåligt. Jag för jag överdrev liksom jättemycket på den här listan. För ni fick en lista av mig på 64 namn liksom. Och så ska, det är inte sant liksom. Nej. För att alltså, de första 10 där som börjar med Lena Olin, Fröken Sverige, Lena Ändrosa, de är ju och fortsätter. Det är liksom, de kan man stryka på en gång för det är bara fantasi. Första 10, för jag har ju inte listan här, vet du. Första 10 stryks. Ja, och sen så står det ju liksom, sen är det alla tjejerna på ICA Flamman, det är liksom också bara fantasi. Liksom. ICA Flamman? Ja, det är 8 tjejer där, det är liksom sen det är 10-18 då. Mm. Och de där 2 söta som brukar åka på 54-ans buss på morgnarna. Alltså du kan stryka alla fram till 30. Alla fram till 30. För sen är det Lollo och Malin då. De tycker jag är söta och så här. De känner jag det på mitt jobb. Mm. Men det har, liksom, det har inte blivit något där heller. Jag har varit ute en gång med Lollo så de kan vi nog ta bort dem också. Vad heter den andra flickan för det? Malin. Malin stryk. De kan vi ta bort också. Mm. Och sen... ja, sen är det en massa här när det bara är tjejer som bara är beskrivna med utseende. Det där är så lång mörk börjar det. Mm. Och sen framåt och ner till den mörka tjejen i fiket. Mm. De kan man också ta bort. Mm. Alltså om man går igenom den listan så det slutar då med Katarina. Mm. Och det är väl egentligen bara henne då. Och då fick jag egentligen mest känna lite utanpå. Mm. Smitta det tror du liksom. Nej, för då kan man ta bort henne också. Till och med Katarina stryks. Ja, du kan nog ta bort henne också då. Så det var väl egentligen liksom ingen... Vem, blir det någon kvar då? Men du, vänta så. Kan inte jag göra så helt enkelt? Att jag skickar en ny lista då, där med 0 namn på. Blir inte det bäst liksom helt enkelt? Så, och då får ni alla mina uppgifter där. Om jag kunde klura ut att doktorn heter kan jag gå in och berätta det. Ja, det var en indisk doktor med turban. Men jag beskriver honom närmare på mitt fax. Så jag hör av mig. Sinixen. Beka musik. Är det musikaffären? Ja, det är musikaffären. Hej, Christian Lok heter jag. Hej. Har ni tystnadsplikt? Ja, vadå då? Nej, det är en lite pinsam känslig historia, men jag måste reda ut den ändå. Med. Ja. Jag var inne och köpte en klarinett för några år sedan. Ja. Hos er. Och jag antar att du känner till hur den är konstruerad. Den har någon slags korkfattning i lederna som man
när man vrider ihop den, sätter ihop den, monterar. Ja. Sen får man med någon typ av röd liten burk. Ja, som korkfett. Mm. Man ska fetta in de här korkdelarna. Ja. Och nu är det då så att jag har använt det där till en annan grej i lördags här med bruden. Och jag tänkte höra, känner du till? Jag känner inte igen tjejen efter det här. Då. Och det känns lite konstigt, det är inte som förut. Vet du vad det är i den där röda burken? Vad är det vi har smort på? Oj, vilken fråga. Egentligen är det ju nästan någonting som är jämförbart med vaselin. Ja, det var ju så vi tänkte. Ja, visst har det blivit några konsekvenser av det. Inte mer än att det är lite slappt så där nu i underlivet. Oj då. Mm. Det står ju ingenting på burken. Nej. Den där som du pratar om, röda burken, den där klarinetten måste ha några år på nacken. För att de burkarna finns ju inte längre. Men korkfettet är ju alltså samma substans. Vilket märke det än är, antar jag, va? Det är väl lite olika innehåll. Men i det stora hela då kan man säga att det är samma grejer. Mm. Du har inte provat så? Nej, det har jag inte gjort. Har du hört talas om någonting? Aldrig någonsin. Mm. Du, det här är ingenting du drar på fikarasten sen? Nej. Okay. Det behöver du inte vara orolig för. Jag tyckte jag hörde något fnitter där. För... Vad sa du? Jag tyckte det var något fnitter. Nej. Oh nej. Det finns annat att skratta åt också. Okay. Jag har ju kunder i butiken också. Jaha. Nej, det behöver du inte vara orolig för. Vad schysst. Ja. Jag tackar och bockar. Okej. Okay. Adjö. Hej då. Hej. Adjö. Som en Pärres. Hejsan. Hej. Ni har kinamat. Ja då. Ja, bra. För det är fyra stycken som är lite hungriga på det så här lite senare på kvällen. Ja då. Ja. Vilken tid har det kommer hit? Ja, i 8 tiden kanske kväll. Ja. Det skulle gå. Hur många är det? 4 stycken? Ja, 4 stycken. Har ni namn eller? Ja, jag heter Knurra. Knurra, ja. Nej, Knurra. Ja, välkomna. Annonsavdelningen, god eftermiddag. God eftermiddag, jag ska sätta in en annons. En säljes. Ja, under? Ja, säljes, jag säljer en tv lite grann. Ja, en tv? Mm. Ja, tänkte... det är några olika program. Ja, jag tänkte, är det under 5000 kronor det kostar? Ja, för fan. Ja, då finns det gratis annonser efter 16:30. Nej, vi kör en nu istället. Jag har inte tid att ringa sen. Okej. Okay. Ja. Begagnad tv. Begagnad tv. Bang Olufsen. Ja. 200 spänn. 200 spänn? Ja. Ja. Ove, vad håller du på med? Vem är du pratar med? Damcykel vit. Vit? Om jag pratar med dig, vad ska du göra med tvn? Vad håller du på med? En hundring för den. Nu håller du käften. Nej, jag tänker inte hålla käften. Vad fan tror du att du sysslar med? Och vad är Emil Pogginil som är lugna ner. Jag sitter i telefon för helvete. Nej, nu ska jag få mig fan lyssna på dig. Alltså, sen komplett Margot Dahlkök. Svar, Ove. Ja. Svara mig. Vem är det du pratar med? Men lugna dig. Komplett Margot Dahlkök. Ja. Mina frivar, Ove. Lugna dig för fan. Komplett Margot Dahlkök, 400 spänn. Ja. Nej, alltså, hela köket är inget borta. Vad fan har du gjort? Du är galen! Lägg av! Ta bort den där! Sluta! Nej, aj för helvete! Lägg av! Ge dig! Hallå? Hallå? Är detta hos konservatorn? Ja, det stämmer. God dag, jag heter Christian Lok. Ja, hejsan. Och jag har råkat ut för ett hemskt problem här. Ja. Igår kväll händer följande. Jag har en mané hemma, en liten oljemålning med honom. Ja. Och så har ungarna varit där och kladdat dit med tuschpenna både mustasch och glasögon. Åh, herregud. Kan ni begripa? Och jag är där och försöker rätta till med tinner. Och vad händer då? Det börjar rinna ut färgerna och blanda sig. Ja, men varför ni skulle göra själv sådana här? Ja. Och nu vet jag inte hur jag ska gå vidare med... Kan ni ta bilen och komma med den hit på en gång då? Ja, jag får väl göra något sånt för att det flyter ju fortfarande lite grann här. Jag började först, jag har ju 4 i täckning. Jag tänkte att jag skulle försöka fylla i själv där det hade liksom försvunnit. Men det blev inget bra. Det var hemskt. Men är det bästa förslaget? Omedelbart in till er alltså? Ja, tycker jag. Jag kommer på stubinen. Ja, tack, ja, ska välkommen. Adjö. Hej. Adjö.